Hej hörni, jag kom precis hem och jag har ju då tatuerat mig. Men jag har inte sagt något till mamma så jag tänker att vi ska filma hennes reaktion. Och ni ska också få se den här tatueringen. Alltså det här var jättespontant så ja, men jag tyckte den var jättefin. Alltså är den så här lite snygg? Ja, nej. Ja, smash. Skriv inga taskar till mig. Hej. Hej, hej. Mamma, jag har en sak att berätta. Gissa vad det är. Är gravid? Nej, nej. Jag vet inte. Det där är ingen riktig. Jo. Nej, du skojar. Det är riktig. Du luras. Nej. Jag tror inte. Skojar du? Ja, jag skojar. Kolla. Ser du, det är rött. En riktig. Ja! Men det hade du rätt med en fjäril. Va? Men det är ju fint, eller hur? Tyckte du att det var fult? Nej. Aja. Vadå aja? Ska du inte säga något trevligt? Jo, det var ju fint. Det var ju tur att du gjorde det fjärilar i alla fall. Ja. Va? Att du vågade? Julia vågade inte. Nej, det där är inte. Det är fake. Men du skojar. Men jag skulle visa en fake. Okay. Nej, jag skojar, det är en fake. Nej, jag skojar, det är inte fake. Är det fake eller inte fake? Det är inte fake. Okej. Okay.